Så, klar. Den biten så kom jag ner till södra Frankrike och till Collioure. Och sen så fick jag hyra en ateljé som visade sig ha varit Matisse gamla ateljé. Jo, nere i hamnen i en stor fin ateljé hade jag. Och den var jag ju ett halvår som var helt. Och själv hade han en ateljé lite längre upp, lite finare. Så då träffade jag den mannen också. Så det var spännande tider egentligen. Ja, just det. Vad har du för uppfattning om Matisse? Hur var han som människa? Han var en väldigt trygg, borgerlig till ytan, men det flammade bakom ögonen på honom. På ett vis, men han var väldigt behärskad. Men jag fick ju se grejer, det var ju helt fint. Alltså. Du har varit gift? Ja, ett antal gånger. Ja, det är inte bara glädje faktiskt, utan det var ju så att när jag kom ner till Belgien, eller rättare sagt Frankrike, då när jag var där nere i Collioure, så träffade jag en flicka som helt plötsligt var oerhört intressant. Hon var belgiska. Och därav det där med studierna i Belgien. Så helt plötsligt så höll det i sig. Så att jag gifte mig i Belgien och jag hade ju en ateljé i Stockholm då, så att vi åkte dit och sen så åkte jag till Belgien och sen studerade jag i Belgien och så höll det på. Och sen helt plötsligt så dog min hustru i hjärtinfarkt och rökte som en borstbindare, så det var ju inte kanske helt konstigt. Och då stod jag ensam, nej inte alls. Och stod jag ensam med en liten dotter. Jag inte visste riktigt vad jag ska ta mig vägen med, så att hon fick först vara kvar nere i Belgien. Och jag åkte ner och hälsade på tid efter annan. Och sen så av en händelse så träffade jag en estniska som hette Leida Rimes. Hon var väldigt intressant. Hur det var så fastnade vi här. Och det var då jag köpte det här stället. Så byggde vi upp det. Och men då hade jag så att säga ett äktenskap som kom till. Och så min hustru avled ju då för 7 år sedan nu. I cancer, en lymfom som hon fick. Och det var det som gjorde att vi flyttade ner 74. Annars så bodde vi uppe i Storängen i Nacka i flera år. Ifrån 58 ungefär. Då släppte jag min ateljé som jag hade ute i en av Stockholms förorter. Som i och för sig var bra, men det var bättre liksom att ha en ateljé på landet i fred. Och sen så i Storängen, jag har ju alltid varit lite galen, så att i och med att det här var ju ett 10-rumshus. Men det dög ju inte naturligtvis att ha till ateljé, så att det fanns ju en grop i trädgården, så att jag mätte ut att det här, det kan bli en bra skulpturateljé. Så jag gjorde en betongbunker mitt i trädgården som då var 9 gånger 6 meter och med 4 meters takhöjd. Men jag grävde ner det helt enkelt, så det syntes inte. Och där stod jag och skulpterade och målade, för jag hade ju då takkupoler på det här. Så att då slet jag med det. Och det hade jag tänkt fortsätta med, men så detta med att min hustru blev sjuk och inte kunde bo kvar, för att det var antagligen också delvis. Hon var överkänslig för dofter och saker och ting, och de hade ju byggt om en motorled ut till Saltsjöbaden som gick inte långt ifrån oss, plötsligt. Så då var vi tvungna att sälja det och så flyttade vi hit ner. Sen anförtrodde du mig att
nu har du en ny kvinna. Oh ja. Stora förälskelsen. Oh ja. Du är 74 år. Snart. Snart, 73 ja. År. Ja. Hon är betydligt yngre. Hon är ja. Professor, arbetar i... Ja, hon är språkforskare helt enkelt. Ja. Och lär ut avancerad engelska, så att hon är toppkraft egentligen. Och oerhört intelligent och flexibel, och samma saker tycker vi om radskalen i musik, precis som jag, och tycker om konstlitteratur, och det stämmer som hand i handske. Jag har aldrig träffat på den fulländade kombinationen. Du lever ett rikt liv här i skogsbygden. Ja, det gör jag väl. Jag jobbar med mitt, och när jag känner att jag behöver ha lite motion så går jag turer här uppe genom skogarna. Jag har en slinga som är ungefär milen som jag går runt. Och... När vi trädde in i huset här så traperades jag av den härliga musik som fyllde varje skrymsle av huset. Ja. Du nämnde förut att du tycker om musik. Är det så att musiken är viktig för dig i ditt skapande som konstnär också? Ja, det kan man väl säga. Det är en mentalgivare på något sätt för mig. Jag får ro i själen, och jag får liksom... Jag kommer in i en slags andra andning, om man kan uttrycka sig på det sättet. Jag befriar sig från vardagens små retligheter, och det bygger upp en atmosfär som gör att jag kan sjunka in i det jag gör på ett sätt som, ja, som lämnar vardagen helt enkelt. Och där kan alla mina idéer om bild, om konception och alltihop blandas på ett, ja, för mig. Är det så att det är en viss typ av musik som får de här konsekvenserna för det, eller är det till varje sinnesstämning som du har olika typer av musik? Ja, det kan man väl säga i och för sig. Därför att när jag lyssnar till seriös kyrkomusik så rör det sig om helt andra saker än när det gäller Stravinsk och också där. Och Martiny och alla de nya gossarna. Men sen så har ju då Arvo Pärt och den nya skolan, som också är nästan en barockkyrklig skola som har dykt upp. Och som nu egentligen är lika aktuell som det var tidigare. Madrigaler, de bygger oftast efter gamla tema, och det är rätt intressant, men med en modern tonalitet, och det betyder väldigt mycket för mig. Du har ett så rikt liv, och du har jobbat med så mycket, så att för en intervjuare är det tämligen svårt att veta i vilken riktning man ska fyra av sina pilar. Glaskonsten exempelvis, när det gäller kyrkan. Ja. Ja, det här var ju en rolig historia egentligen. Där hade jag liksom stöd av min utbildning i Belgien, för att jag fick ju en slags examen som gör att jag sysslar med medeltida byggnader från 1300 till 1600-talet. Och det får jag, där får jag gå in alltså ungefär som konservator på kontinenten. Men här uppe finns ju inte den utbildningen överhuvudtaget, utan här har man på akademin, får man, när man är arkitekt kan man gå på kurser i något år och få en del, men det är inte riktigt samma sak. Men då fick jag helt plötsligt, ville de församlingen i den gamla byn att jag skulle restaurera kyrkan. Så jag fick det jobbet. Jag gjorde det. Och då flög det i mig att dessa renrakade kyrkor, det skulle behövas en glasmålning. Så jag gjorde ju en skiss då. Och det hade accepterats hela vägen, både här och där. Men så hade jag en kontakt genom att jag hade varit nere i södra Schweiz på det här gjuteriet. Där hade jag träffat en skulptör som var kyrko... Han cyklade bara med kyrkokonst egentligen.
Och han kände till ett glasmästeri i Chartres som han sa är väldigt bra. Och han rekommenderade mig. Så jag kom dit och hade den där skissen under armen. Och tänkte, jaha, nu ska jag göra glasmålningen. Så tittade Monsieur Loire på det seriöst. Du får nog skissa lite till, sa han på franska. Och jag sa, jaha, jag går runt och tittar och ser vad hur vi gör, hur vi arbetar. Då kom jag underfund med och sen skissa. Men det var fortfarande samma motiv, men det gäller ju liksom att få det så att det fungerar som ett arbete. Mm. Ja, just. Men det känner jag ju inte till naturligtvis, för jag hade ju inte sysslat med glas. Det är speciella krav då. Ja, oja. Och det gällde ju väldigt mycket att kunna modellera glaset och allt möjligt sånt där. Men sen så, helt plötsligt så, en dag så sa han, ja men det där kan vi göra. Så då var det klart och då började en väldigt intressant period för att då, och den är inte slut än alltså, för att jag tycker jag lär mig någonting varenda gång som jag kommer ner, så att jag har ju i alla fall hållit på där sedan 65 och ja, 88 så kom plötsligt pappa Loire in och sa Spusit metra deregi, alltså nu är du glaskonstnär. Det var ett fint betyg. Ja. Ja, ja. Ja, ja. Och han är ju en av Frankrikes verkligt framstående glasgubbar. Så att det var en fin sak. Vilket är roligast att arbeta med då? Av alla dina? Allting. Allting. Ja. Ja. Det är faktiskt så här att jag kan ha en skiss och ska gå ut och måla. Och sen står och tittar på den. Så, ja, men det är bättre att göra en skulptur. Gör jag det? Ja. Det Det är liksom ditt tankarna flyr, där känslorna finns, där är jag. Mm. Och det gör jag. Mm. Så det. Du nämnde förut också att det gäller att vara i bra kondition när man ska skulptera. Du arbetar med hantlar och ja, jo det. Jobbar som en riktig tassan. Ja, det vill du ta till. Jag har inga lian. Men jag gör ju armhävningar, jag gör min gymnastik, jag lyfter skrot och jag står i. Och jag har ju ringar skrot, som jag lyfter skulptörer. Med. Ja. Skulpturer. Ja. Ja, ja, det hänger ihop alltså. Ja. Och ibland är det skrot och skulpturen också. Och då blir det bara skrot där. Som sagt, nej men det. Jag jobbar ju liksom alltid. Och någon tanke på att pensionera dig hade du inte när du passerade den? Nej, jag tycker bättre om att bara pensionera. Ja, just det. Egentligen. Ja. Och det har ju blivit så som det är nu. Mm. Så ser du det. Det är väl ett härligt liv, är det inte det? Ja, det är rätt underbart. Oförutsägbart, men underbart. Framför en tavla som framför en kvinna. Ja. Livet är allt, liksom. Det. Att göra en delikat måltid för någon som man tycker om, det är lika fint som att stå och arbeta med konst eller att gå ut i skogen eller att sitta och skriva små pubertetspoem till den käraste, det är det. Nej men det är ju så. Från den käraste. Mm.